Uppgiften 3.13. IA, hur lång tid har förflutit efter kastets början när hastighetens vertikala komposant är 16 meter per sekund och riktat nedåt? Det här är den horisontella hastighetskomposanten och det här är den vertikala. Och nu är den riktad uppåt 16 meter per sekund. Så i A så är frågan hur lång tid tar den innan den är riktad nedåt men har värdet 16 meter, alltså minus 16 meter per sekund. Så jag är intresserad av hastigheten i Y-led, VY. Det är detsamma som utgångshastigheten i Y-led minus lilla g multiplicerat med t. Jag vet att V0Y är lika med 16 meter per sekund. Och jag vill ta reda på när hastigheten i Y-led är lika med minus 16 meter per sekund. Så jag har positiv riktning uppåt. Så jag sätter in det här då i uppgiften. Så får jag minus 16 är lika med 16 minus lilla g multiplicerat med t. Jag adderar minus gt på båda sidor. Och jag adderar minus 16, eller förlåt, jag adderar 16 på båda sidor. Så då får jag GT är lika med 16 plus 16. Det vill säga G gånger T är lika med 32. Och i uppgiften så står det att G skulle vara lika med 10 meter per sekund kvadrat. Så att då får jag alltså 10T är lika med 32 och t är lika med 3,2 sekunder. Så 3,2 sekunder i A då. Så A svar. Det tar 3,2 sekunder. Sen har jag B-uppgiften då. Hur långt från utgångspunkten ligger restpunkt på kastbanan som avses i A? Ja, jag vet att det tar 3,2 sekunder. Så då kan jag räkna ut hur långt man hinner i X-led. Så jag tar och räknar då. Alltså SX. V0x gånger tiden. V0x är lika med 12 meter per sekund. Den påverkas inte av någon kraft. Så Sx då är lika med 12 multiplicerat med 3,2. Och då kan jag ta och räkna det där då. Det blir 38,4 meter. Och så sen så avrundar jag det då till 38 meter eftersom att jag har två värdesiffror. Och den ligger då alltså 38 meter från utgångspunkten. Och vidare till C. Och här ska jag bestämma hastigheten till storlek och riktning då följande tider har förflutit efter kastets början. Så jag ska titta på T lika med 0,4 sekunder. Sådär. Och då ska vi se, vilken hastighet har jag i X-led och vilken hastighet har jag i Y-led? Så jag börjar med Vx. Och den kommer att vara detsamma som utgångshastigheten som jag hade i X-led. Det vill säga 12 meter per sekund. Frågan är vilken hastighet jag har i Y-led. Och hastigheten i Y-led, den kan jag beräkna på samma sätt som jag gjorde här uppe.
Där jag stoppar in lilla g som 10. Så jag skriver det v0y minus gt. v0y, den var 16. Minus g1 var 10. Och tiden, den var 0,4. Sådär. Så vy är lika med 16 minus 4. 12 meter per sekund. Så då har jag alltså bestämt hur stor hastigheten i y-led är vid den här tidpunkten, 0,4 sekunder. Och jag har bestämt hur stor hastigheten är i x-led i den här tidpunkten. Och där kommer jag att ha min hastighet v som den här stenen eller det här föremålet har då. Och frågan är hur jag räknar ut den hastigheten. Ja, den hastigheten kan jag räkna ut med hjälp av Pythagoras. Som säger det att hastigheten i kvadrat, den hastigheten i kvadrat, är lika med den hastigheten i kvadrat plus vy i kvadrat. Så jag får det att v i kvadrat är lika med 12 i kvadrat plus 12 i kvadrat. Så fortsätter jag här borta. Det betyder att hastigheten v är detsamma som roten nu. 12 kvadrat plus 12 i kvadrat. Det här är detsamma som 12 multiplicerat med roten ur 2. Det vill säga ungefär detsamma som 16,97. Som vi avrundar till två värdesiffror som vi får till 17 meter per sekund. Och det där är då hastigheten. Den här riktningen som den här hastigheten kommer att ha, den där vinkeln. Den är eftersom att den hastigheten i x-led är lika stor som hastigheten i y-led. Så måste den här vinkeln vara 45 grader. Så svar. Hastigheten är 17 meter per sekund. Riktat 45 grader uppåt från horisontalplanet. Sedan så går jag vidare till D. Här är frågan hur stor är hastigheten efter 1,6 sekund. Så t är lika med 1,6 sekund. Jag vet att vx kommer inte att ändras. Den är 12 meter per sekund. Frågan är hur stor är vy? Ja, den är detsamma som v0y minus gt. v0y var 16. Och det där är då 10 gånger 1,6. Så den är 0. Så jag har ingen hastighet i y-led. Så det betyder att den enda hastighet jag har, det är den hastighet som finns i x-led. Så det kommer att vara den hastighet som jag har i den här punkten. Så svar. Hastigheten är 12 meter per sekund riktat i horisontalplanet. Sedan då E. 2,8 sekunder. T lika med 2,8 sekunder. Vx är fortfarande 12 meter per sekund. Så det som är intressant är att räkna ut Vy. Som var V0y. Minus g gånger t. V0, det var 16. Minus 10 gånger 2,8. Så då blir 16 minus 28.
det är minus 12 meter per sekund. Så då befinner jag mig, om jag skissar upp det, inte skalenliga pilar här nu. Men den är 12 och den är minus 12 meter per sekund. Den är meter per sekund. Så där kommer jag ta hastigheten, vektorn för hastigheten och riktningen. Och eftersom att de här båda pilarna är lika långa så är den där vinkeln 45 grader. Och storleken på den här vektorn, storleken på den här hastigheten v, det är detsamma som vx i kvadrat plus vy i kvadrat. Och den där vektorn då i kvadrat också naturligtvis, för det är Pythagoras sats. Sen räknar jag så får jag att v är lika med roten ur det där. Vx kvadrat plus vy kvadrat. Och stoppar jag in 12 och minus 12 så får jag följande då. Minus 12 kvadrat plus 12 i kvadrat. Och roten ur. V är lika med 2. Roten ur gånger 12. Och den är då detsamma som 16,97. Så V är ungefär detsamma som 17 meter per sekund. Så ska vi se om vi får plats här på slutet. Svar, hastigheten är 17 meter per sekund. Riktat 45 grader under horisontalplanet. Och det var uppgiften 3.13.